God dag på er. Nu är vi här i naturen igen. Ny vecka är det. Jag går med de här idag. Det är Gunnar där, ja, och det är du där, ja. Ja, fortsätta. Så vi ska några tåg idag. Så häng med. Ja. Yeah. Ja, och här kommer krösartåget. Nu vinkar de här. Yeah. Till Tranås ska det. Tranås? Ja, då har ni sett alla tåg. Ja, har sett alla tåg. Jajamän. Det är bara de som passerar just nu, eller hur? Ja. Ja. Tjena. Ja, då har vi sett på tåg. Ja, snygg tröja du har. Ja, men. Ja, då önskar jag er en fin dag och var en av varann tills vi syns igen.